Vi på Memu Svensk Mässbemanning AB arbetar med bemanning av mässor och evenemang. Företaget har varit verksamt sedan 1997 och vi har etablerat oss som en naturlig samarbetspartner till flera av Sveriges största mäss- och kongressarrangörer. Vi har lagt tusentals timmar på olika mässor genom åren och kan bidra med mycket kunnande omkring ert arrangemang. Många utställare och arrangörer har insett fördelen med att hyra in personal, för då kan de istället fokusera på sitt mäss- eller kongressdeltagande. Vi arbetar bland annat med språktolkning, registrering av besökare och andra servicerelaterade arbetsuppgifter. En del arrangörer väljer att även hyra in Memu som arbetsledare för att på det sättet få avlastning i sitt arbete. Vi på Memu Svensk Mässbemanning AB har i princip inget kapacitetstak vad gäller antalet anställda och vi har som mest hanterat över 200 personer vid ett och samma arrangemang. Företag i vår omgivning brukar säga att vi är raka, enkla och smidiga att ha att göra med. Välkommen att höra av dig. Vi hjälper gärna till.